minuter kvar till start. Där har bilen släppt fältet i V64:s andra avdelning. Här kommer nummer 3 Denim Boko mot ledningen följd av ett Melby Briolet. Utifrån nummer 6 Eternity of Joy. Först i andra spår just nu nummer 4 Happy Casino. Som tredje på innerspår nummer 2 Ragata. Två Ragata ut först i andra spår när vi strax går ur den första svängen. Fortsatt via tredje spår 6 Eternity of Joy. I ledningen nummer 3 Denim Boko. Här kommer nummer 2 Ragata upp utvändigt i rygg på ledaren just nu. Ett Melby Briolet fram i andra utvändigt. Nummer 6 Eternity of Joy. Halvvarvet på 14,9. Körningen där framme nummer 3 Denim Boko behåller ledningen med 2 Ragata på utsidan. Längre ner i fältet har vi tredje invändigt för 10 Claudiel. Som trea i andra spår nummer 4 Happy Casino. Längre ner i andra spår, fjärde utvändigt, nummer 5, Rondin Damour, femte utvändigt, 9, Perfect Cash. Tittar vi på innerspår så har vi fjärde invändigt, nummer 7, Valletta Strix. Femte invändigt, 8, Symmetric. Strax upp till 1000 meter med 3D Nimbok och i ledningen som varvar på 14,9. Allra sist på innerspår där avslutar 11 Katlas Eleber ut på slutrundan. 3D Nimbok och leder för ett Melby Briolet. Först i andra spår 2 Ragata, andra utvändigt 6 Eternity of Joy. Tredje invändigt nummer 10 Claudiel. Som tredje häst i andra spår hittar vi 4 Happy Casino. Attack från kön. Det är nummer 9 Perfect Cash som avancerar via tredje spår samtidigt som 3D Nimbok och går ut på den sista bortre långsidan. Följd i rygg av ett Melby Briolet. Först i andra spår 2 Ragata. Vi passerar 1500 meter på 14,5. Fortsatt framåt först i tredje spår 9 Perfect Cash som är framme som 4-5. Men det är en bit fram till ledaren 3D Nimbuko som nu är inne i slutsvängen har drygt 400 meter kvar. Där bakom följer ett Melby Briolet. Fortsatt framåt i spåren nummer 9 Perfect Cash som nu är framme snett utvändigt tätduon. När vi strax har dem inne för upplopp. Nummer 1, Melby Briolet har gått ut i andra spår och tagit över när klockan ringer. Vi har drygt 200 meter kvar med nummer 1, Melby Briolet i ledningen. Mitt i banan försöker 9 Perfect Cash. Längre ut 5, Rondin Damour som går bra här och närmar sig ett Melby Briolet. Men det är ett Melby Briolet som leder för 5, Rondin Damour, Melby Briolet. Diskvalificerade ekipage, nummer 2, Ragata, nummer 6, Eternity of Joy, nummer 10, Claudiel. Kommer att röja något med resultatet. Anledningen är att måldomarnämnden ska studera löpningsfilmen gällande en incident drygt 300 kvar.
Resultat till lopp 4, V64-2. Särnekes lopp, uttagning, slopp, drottning Silvias pokal. Här segrade nummer 1 Melby Briolett och Johan Untersteiner. Tvåa blev 5 Rondin Damour, Johnny Takter och trea blev nummer 7 Valletta Strix, Ludwig Colgini. Ordningsföljd 1-5-7. Segrande Melby Briolett är uppfödd av Melby Gård AB Malmö som också äger det. Roger Wahlman från Solvalla som tränar och i sulken sitter Johan Untersteiner. Vi hälsar hela kretsen kring Melby Briolett. Välkomna fram till vinnarcirkeln för prisutdelning. Varsågoda. Melby Briolett vinner det. Det är loppet för lagen med 64-2 tillsammans med Johan Untersteiner. Den här supermärde som tjänar 3 miljoner. Det är lite frykt som treåring, startade även som tvååring. Och fick segern efter måldomarna valde att kolla på en liten incident i den sista svängen då Johan Untersteiner tog sig loss från sin position i ryggen på ledaren. Det är alltså Melby Gård AB med de blågula färgerna som äger Melby Briolett. Gratulerar. Tack så mycket. Kan du förstå varför domarna väntade med resultatet? Absolut. Vad hände? Nej, det blev lite tajt sista sväng. Det vill jag inte säga om. Jag satt och velade lite vad jag skulle göra. Och, jag kan hålla med att det var det senaste laget jag gick ut. Men å andra sidan så tror jag inte, eller så hävdar jag att det inte gjorde något för ordningsföljden. För vi hade ju fått fritt invänt i alla fall. För att jag tyckte Pers Nordströms häst höll bra i alla fall. Och då hade luckan kommit 200 kvar. Så att... jag är helt övertygad att vi hade vunnit i alla fall. Men du medger att du gjorde fel? Jag medger att jag var lite sen ut, ja, absolut. Övrigt om denna hästen? Ja, det är en fantastisk resemaskin. Började med plump i protokollet första starten i år. Men sen har hon blivit bättre och bättre för varje start. Och idag var hon väldigt lugn och sansad i loppet också. Hon har varit lite vass något av startarna i år. Jag har varit lite oroliga för det. Men nu var hon precis som vi ville ha henne. Och som sagt, formkurvan pekar rakt uppåt. Hur långt kan det räcka i finalen, tror du? Ja, till seger har hon visat förra året att hon vann ju en E3-final förra året och var tvåa i Oak. Så att hon duger absolut mot de här bästa. Hon väl blir rätt så kvick bakom bilen också och sådär. Var rätt så lätt placerad i loppen och går minst lika bra bakifrån. Så att vi får bli spännande till att se vad vi får för spår till lottningen. Och du kommer gästa Åby lite mer i framtiden för du ska bli Halmstad-tränare. Kan du berätta mer om det? Ja, förhoppningen i alla fall. Om 2 veckor så drar jag igång i Halmstad. Jag ska hålla till ute på Karl Edekoppis gamla gård i Holm. Där jag har stall med 12 boxar nu som är helt nyrenoverat. Och sedan har ju pappa 150 stycken hästar så att vill jag nog ha jobb så det räcker. Lycka till och stort grattis. Tack så mycket. Johan Untersteiner säger efter en efter avhållet med Melby Briolettslopp. Och jag sa fel förut, hästen startade inte som tvååring utan den startade som treåring. Vann alltså E3, var två i Oaks och nu kvalar in till drottning Silvias pokal genom att segra. Segrefilering lopp 4, V64-2, Särnekes lopp. Det tredje uttagningsloppet till drottning Silvias pokal. Här kommer vinnaren, nummer 1, Melby Briolett. Tränad av Roger Wahlman från Solvalla och körd av Johan Untersteiner.